Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Jag lagar en enkel middag. Det är tisdag kväll. Nora kommer hem från jobbet. Hon är trött. Hon är också hungrig. Hon tar av sig skorna i hallen. Hon hänger jackan på kroken. Sedan går hon till köket. Köket är litet. På bordet står en kopp. På stolen ligger en väska. Nora ställer väskan på golvet. Hon öppnar kylskåpet. Det finns inte mycket mat. Det finns 2 tomater. Det finns lite ost. Det finns en halv lök. Det finns också mjölk. Nora tittar i skåpet. Där finns pasta. Där finns ris. Där finns olja. Hon tänker en stund. Hon vill ha något varmt. Hon vill ha något enkelt. Hon säger, jag lagar pasta. Hon tar fram pastan. Hon tar fram tomaterna. Hon tar fram löken. Hon tar fram osten. Hon ställer allt på bordet. Sedan tar hon en kastrull. Kastrullen är stor. Hon fyller kastrullen med vatten. Hon ställer kastrullen på spisen. Hon sätter på spisen. Vattnet är kallt först. Nora väntar. Hon tar fram en skärbräda. Hon tar fram en kniv. Kniven är vass. Hon tvättar tomaterna. Tomaterna är röda. Hon skär den första tomaten. Hon skär den andra tomaten. Bitarna blir små. Hon lägger tomaterna i en skål. Sedan tar hon löken. Löken luktar starkt. Hon skär löken försiktigt. Ögonen blir lite våta. Nora skrattar tyst. Lök är alltid lök. Hon lägger löken bredvid tomaterna. Nu börjar vattnet låta. Små bubblor kommer upp. Efter en stund kokar vattnet. Nora tar pastan. Hon lägger pastan i kastrullen. Pastan är lång och gul. Hon rör i kastrullen. Hon ställer en timer på mobilen. Timern står på 10 minuter. Nu behöver hon en stekpanna. Stekpannan ligger i skåpet. Hon tar fram stekpannan. Hon ställer den på spisen. Hon häller lite olja i pannan. Oljan blir varm. Hon lägger löken i pannan. Löken låter lite. Det luktar gott. Hon rör med en sked. Efter en stund lägger hon i tomaterna. Tomaterna blir mjuka. Såsen blir röd. Nora ler. Det ser enkelt ut. Det ser gott ut. Hon vill ha salt. Hon öppnar ett skåp. Salt står inte där. Hon öppnar ett annat skåp. Salt står inte där heller. Hon tittar på bordet. Inget salt. Hon tittar vid spisen. Inget salt där heller. Nora suckar. Hon har kanske inget salt hemma. Men hon har ost. Hon har också lite peppar. Hon tar fram peppar. Hon river lite ost. Osten luktar starkt. Hon lägger lite peppar i såsen. Hon lägger lite ost i såsen. Såsen blir tjockare. Timern ringer. Pastan är klar. Nora stänger av spisen. Hon tar fram ett durkslag. Hon häller bort vattnet. Ångan stiger upp. Det är varmt. Hon är försiktig. Hon lägger pastan tillbaka i kastrullen. Sedan häller hon såsen över pastan. Hon rör allt långsamt.
Pastan blir röd. Det luktar tomat och ost. Nora tar fram en tallrik. Tallriken är vit. Hon lägger pasta på tallriken. Hon river lite mer ost. Hon lägger osten ovanpå. Hon tar fram en gaffel. Hon tar också ett glas vatten. Sedan sätter hon sig vid bordet. Men hon stannar upp. Hon vill ha något grönt också. Hon går tillbaka till kylskåpet. Där ligger en liten gurka. Gurkan är kall. Hon tar fram gurkan. Hon sköljer gurkan i vatten. Hon tar kniven igen. Hon skär gurkan i tunna bitar. Gurkbitarna är gröna och fina. Hon lägger gurkan på en liten tallrik. Hon häller lite olja över gurkan. Hon lägger lite peppar på gurkan. Det blir en mycket enkel sallad. Hon ställer salladen bredvid pastan. Nu ser middagen mer färdig ut. Hon tar också en servett. Servetten är vit. Hon lägger servetten bredvid tallriken. Hon flyttar mobilen från bordet. Hon vill äta i lugn och ro. Hon sätter sig igen. Hon tittar på maten. Maten är enkel, men maten är varm. Hon smakar försiktigt. Pastan är mjuk, så sen är god. Den behöver lite salt. Men osten hjälper. Nora nickar. Det är en bra middag. Hon äter långsamt. Köket är tyst. Utanför fönstret är himlen blågrå. En granne går förbi på gården. Nora hör en dörr stängas. Hon tar en klunk vatten. Hon känner sig mindre trött. När hon har ätit klart finns lite pasta kvar. Hon tar fram en matlåda. Matlådan är grön. Hon lägger resten i matlådan. Det blir lunch imorgon. Hon ställer matlådan i kylskåpet. Sedan tittar hon på köket. Det finns en kastrull. Det finns en stekpanna. Det finns en tallrik. Det finns en skärbräda. Nora vill inte lämna allt till imorgon. Hon diskar tallriken. Hon diskar gaffeln. Hon sköljer kastrullen. Hon sköljer stekpannan. Hon torkar bordet. Nu är köket nästan rent. Hon hittar fortfarande inte saltet. Men det gör inget. Hon skriver salt på en liten lista. Listan ligger på bordet. Imorgon kan hon köpa salt. Nora släcker lampan i köket. Hon går till vardagsrummet. Hon sätter sig i soffan. Magen är mätt. Hemmet är lugnt. Middagen var enkel. Och kvällen känns bättre nu. Bra jobbat! Du har lyssnat på en enkel berättelse om att laga middag. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.